Tjena Moss! Tjena. Ja. Nej, det får ni imorgon, va? Som vanligt, ja. Avvisan. Som vanligt. Här kommer han som är kanonfotograf. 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 Om du är ful så låt mig fota ett kort. För här blir du skön som en seraf. Törs man knäppa lilla livet. Tusen tack för perspektivet. Alla flickor snällt och villigt vill för evigast till billigt pris utav lilla mig. Hej! Hit med er ungar, får ni se på min moj. Nu smäller det! Oj! Det var väl en skoj. Måspiga grabbar, upp med pavernas skål. Jag drick ni så mycket som ni tål. Det var bättre det än biror. Åhå, talalalej. Vilken svikt och vilka spiror. Åhå, talalalej. Bruden, ska vi resonera om en bröstbild eller mera? Stopp, nej, ursäkta mig. Talalalalej. Hej! Här osar det flott. Vad är det ni fått? Potatis. Vad gott. Jasså, du blommor har du slängt i butik. Men akta dig, korven är antik. Kom här dessa ögon ljuga. Talalalej. Om fru Karlsson var min fruga. Talalalej. Fick jag varje middag gratis. Biff med lök och stekt potatis. Maja, hej på dig. Talalalej. Släpp ner mig. Släpp ner mig.